Ivan Stenius heter jag. Jag jobbar på farkost- och flygteknik här på KTH. Är biträdande lektor. Mitt forskningsområde är då farkostteknik i huvudsak. Jag tillhör forskargruppen här på KTH som heter Marina System. Och inom det forskningsområdet så har jag just nu fokus på marina robotar eller maritima robotar med speciellt fokus på undervattensområdet. Vad är det de här marina robotarna gör eller ska göra? Ja, en tanke med dem är att man ska kunna till exempel få en bättre miljöövervakning. Man kan ersätta då en del stora resurser, fartyg som då krävs för att ta prover eller mäta i marina miljöer, eller att man ska kunna komma åt områden som man överhuvudtaget inte har kommit åt förut. Ett exempel på det är att man vill till exempel komma åt polarområden under glaciärisar som i princip är några av de få vita fläckarna vi har kvar på jorden. Och de här farkosterna då skulle kunna vara ett instrument eller möjliggörare av att lära oss mer om hur det ser ut där och förstå hur de processerna ser ut. Det kräver då både uthållighet i tid och i sträcka för att de ska kunna ta sig de distanserna som krävs. De ska kunna ta sig ner på väldigt stora djup. Men det kräver också en väldigt hög grad av intelligens i farkosten i sig. Den ska kunna ta beslut, väldigt avancerade beslut alldeles själv, beroende på om det händer någonting oförutsett under dess uppdrag då, och säkra data och ta sig hem med den data. Undervattensteknik är alltså ett av de strategiska säkerhetsområdena som Sverige har pekat ut som viktiga att satsa på. Och man ser också att det sker väldigt mycket på autonomisidan på land. Och det tror man då, det kommer att hända den utvecklingen mot mer och mer autonoma system under vattnet också. Därför så är det viktigt med SMARC, och det kan bli vad man brukar kalla någon slags disruptiva tekniker eller systemförändrande tekniker där man med ny teknik kan göra saker på ett helt annat sätt än man har kunnat göra förut. Och det är också en del av det som är viktigt när vi satsar på undervattensområdet och om autonoma system överhuvudtaget i en marin miljö. Vill du berätta lite mer om din del av den forskningen? Ja, min lilla kaka och mitt intresse här i den här forskningen handlar om att se hur kan vi göra de här farkosterna, hur kan vi få dem att manövrera och göra konster, tricks på ett annat sätt än de kan göra i dagsläget. Kan du ge exempel på sådana manövrar? Ja, ett exempel är ju då som jag nämnde det här med att den kanske har en sensor, en avancerad sensor som man bara har plats med och råd med att sätta en i den här farkosten. Och då sätter man den och så riktar det, och den har då ett område som den kan täcka. Och kan man då rikta den här sensorn åt flera håll, och då kan du ju dra dubbel nytta av den här sensorn. Till exempel om du vill kartera en botten, då kan du rikta den här sensorn neråt för att kartera botten. Eller om du vill kartera en sida i en hamn eller en bergssida under vattnet. Då kan du rikta den här sensorn åt sidan och kartera den sidan. Eller om du är under isen, då kanske du vill rikta den här sensorn uppåt och titta på hur ser isen ut underifrån och kartera den strukturen. Eller mäta någonting eller filma någonting där då. Och då, det är ett exempel på en sån här nytta. Ett annat exempel på nyttan är då att för att de här ska kunna få väldigt lång uthållighet så vill man kunna genomföra multipla uppdrag. Och då ska den kunna gå in och parkera. Den ska kunna docka in i ett litet garage där den kan ladda energi, den kan tanka över data, man kan uppdatera mjukvaran i den. Men det här ska ändå kunna gå autonomt utan att man fysiskt behöver vara på plats ute i havsmiljön där den här opererar.
Kan du skissa på någon slags framtidsvision där smarta undervattensfarkoster är en del av vardagen? Ja, en sån situation det är då till exempel att man kanske flyttar odlingar till havs och då odlar man alger. De här odlingarna blir då kanske 10 hektar stora odlingar. Och hur ser då verktygen ut som en sån havsbonde behöver för att veta hur mår min odling, hur ser skörden ut, när är det dags att skörda, har jag några sjukdomar som växer i min odling, behöver jag liksom tänka på hur den mår. Så det är ett sånt scenario som vi kan se framför oss att man kanske har då hjälp av undervattens robotar av olika slag för att underhålla och monitorera, att veta hur mår min skörd helt enkelt. Vad gör ditt jobb roligt? Dels så tycker jag det här multidisciplinära i hela sammansättningen av SMARC är väldigt kul i och med att det är olika typer av teknikdiscipliner som ska samverka. Det är olika typer av forskare med marinbiologer, glaciologer, polarforskare som ska samverka för att det här ska bli en helhet och verkligen bidra till en större nytta än bara ett enskilt litet forskningsprojekt. Så att de utmaningarna och att vi då siktar just mycket på att dra forskningen till demonstratorer, och de här demonstratorerna vill vi då att de ska komma ut i en så realistisk miljö som möjligt. Att vi tar forskningen ända ut till en ganska nära tillämpning och en ganska realistisk miljö så att vi ser de utmaningarna. Och det är väl bland det som jag tycker är mest roligt men också svårt förstås.